Jag ska berätta två exempel här. Exempel nummer ett. Du har en tonåring som du vill ska flytta ut till det här attefallshuset. Det gör att du kan ansöka om en komplementbyggnad. Och det gör att det blir precis som det låter, en komplement till din huvudbyggnad. Så att släktingar, familj kan bo i det här huset men fortfarande utnyttja kanske tvättstugan, umgås med er i huvudbyggnaden. Exempel nummer två. Det är till exempel när du ska hyra ut din komplementbostad, ditt attefallshus, till någon helt främmande person och ha det som ett permanent boende. Och det kan till exempel vara för studenter som ska bo där, som inte är släkt eller familj med dig helt enkelt. Då är det väldigt mycket svårare att få till tillgängligheten och energikraven framförallt. För att du har 30 kvadrat byggnadsarea, men du kanske bara har 24-25 kvadrat invändigt och får plats med kök, badrum, tvättmöjlighet och sovplats. Men även